så lätt att bara stöta på. Ja, det är alla människors rätt att bara göra så. Men det är så svårt att säga till någon vad man egentligen tycker och tänker om någon. Det blir mest en massa prat om plugget och hopp och bio såklart. Jag vill känna din kropp emot min. Höra pulsen slå, din mun tätt emot min. Hjärtat snabbar på. Jag ser på dig och du ser på mig och jag säger ja, jag vill ha dig. Jag vill känna din kropp emot min. Vi två springer på disco och försöker hänga på. Tar cykeln ner till city när bussen slutat gå. Och det är så svårt att säga till dig vad man egentligen tycker och tänker om dig. Det är mest en massa ord som glider om myggbett som svider och gyllene tider. Känna din kropp emot min. Höra pulsen slå, din mun tätt emot min. Hjärtat snabbar på. Jag ser på dig och du ser på mig och jag säger ja, jag vill ha dig. Jag vill känna din kropp emot min. När vi två blir en. När vi två blir en. När vi är tillsammans och blir dansa. Jag vill bara sitta och snacka och leta man gör dans. Så dumt snack om ingenting alls. Jag vill känna din kropp emot min. Din mun tätt emot min. Hjärtat snabbar på. Jag ser på dig och du ser på mig och jag säger ja, jag vill ha dig. Jag vill känna din kropp emot min. Höra pulsen slå, din mun tätt emot min. Hjärtat snabbar på. Jag vill känna din kropp emot min. Höra pulsen slå, din mun tätt emot min. Hjärtat snabbar på. Jag vill känna din kropp emot min. Sommartider, hej, hej, sommartider.
Men så begynder hun at sigte på det her. Derude, når de bliver snydt, så flytter de tilbage. Og det ser man så tydeligt, så søger hun derind. Vi tager sådan en flygt der. Du kunne godt klemme lidt hårdere, men lad nu være med at fokusere på det hele tiden. For jeg tror bare, man skal træne, og så give ved med at lave en myg om til en elefant. Træn. Fordi det, der var vigtigt for mig derude, det var, da jeg gik over i belastning. Hvis vi ser den sidste trængning, hvor du går ind over den, og virkelig kører pisken ned over hende, så holder hun greb hele vejen. Det er det vigtigste. Alt det kommer sig selv. Man burde være med at gå tilbage og frem og tilbage og arbejde med det der problem, så får man gjort større og større og større. Så en gang imellem skal man bare sige, det så jeg sgu videre. Det gør jeg med hende der også. Hun har så mange andre kvaliteter. De kvaliteter, det er sådan en flugt, som vi laver i dag. Men den er ikke længere til en konkurrence, til en tæbling. Der er den ikke ret meget. Den rammer jeg, så løber jeg igen 5 skridt, så står det næsten af med. Længe er de i dag. Overfald er det samme. Det er nogle forholdsvis små bidfase. Men når vi træner, så render vi med.